أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nu är vi här igen, mina dyrbara syskon. Jag hoppas att ni har haft en bra tid än så länge. Idag så tänkte jag påminna våra dyrbara systrar om påminnelsen där profeten Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam säger ett uttalande och meddelar kvinnan hur hon kan tillträda paradiset. Wallahi, det är väldigt enkelt egentligen. Om inte kvinnan följer efter frestelsen, om inte kvinnan vill följa efter det här modet i detta livet och vill försöka vara anpassad till det och bara sträva efter det som finns i detta liv, så subhanallah, det är enkelt för henne. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam säger i ett uttalande, det är Abu Huraira berättar, och detta uttalande är autentiskt enligt Al-Albani, säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. Profet Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam säger ett uttalande där Abu Huraira är som rapporterar den här hadisen, och som vi sa för en stund sedan, denna hadisen är autentisk enligt Al-Albani. Och Allah subhanahu wa ta'ala var bra med till hans väl. Där profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam säger, eller uttalar sig om kvinnan, om kvinnan ber sina fem dagliga bön. Om kvinnan ber sina fem dagliga bön, fastar sin månad, fastar månaden Ramadan, tar vara på sitt könsorgan, alltså att endast tillåta det inom äktenskapet och inget annat, och lyda sin man. Om kvinnan ber sina fem dagliga böner, fastar sin månad Ramadan och inte har ett sexuellt umgänge med annat än sin man, och lyder sin man, sägs till henne på domedagen: tillträd paradiset från vilken dörr du än vill, eller vilken port du än vill. Subhanallah. Enkelt är det. Profeten sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam, wallahi, han har inte lämnat någonting utan att han har lärt oss. Och här är ett tips för alla systrar. För alla systrar som verkligen är ute efter att ha Allahs välbehag, att göra Allah nöjd med en. Det är väldigt enkelt. Det är be sina fem dagliga bön, fasta sin månad. Och det är klart, bönen är det viktigaste. Bönen är det viktigaste. Allah subhanahu wa ta'ala säger: Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Sannoliken så avhåller bönen en för att utgå eller göra skamfulla handlingar. Det är bönen som kan hindra mig att utföra onda eller dåliga handlingar. Så om kvinnan ber sina fem dagliga bön, lyder sin man, fastar sin månad och inte har något sexuellt omgänge med någon annan än sin man, vad är det som sägs till henne på domedagen, som handlar: tillträd paradiset, kom in till paradiset. Allah subhanahu wa ta'ala belönar dig genom att låta dig tillträda paradiset den dagen man inte klarar av Allah. Den dagen hela mänskligheten är i panik, folk springer från en profet till en annan profet, och det sägs till just dig: tillträd paradiset, varsågod, välj vilken port du än vill och gå in till paradiset genom den porten. Subhanallah, vad barmhet till Allah subhanahu wa ta'ala. Han är nåderik, men det gäller vi måste lämna detta liv med dess frestelse. Allah subhanahu wa ta'ala har skapat detta liv fullt med frestelse för att pröva oss, se hur pass stark tro vi har. Här måste vi bevisa för oss själva och för Allah subhanahu wa ta'ala att jag tror på Allah subhanahu wa ta'ala, jag lyder honom och följer hans sändebud sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Ha klart för mig att detta liv är bara en testperiod till det som kommer efteråt. Och det stora testet börjar redan i graven.
Och därefter så är det på domedagen. Precis som Al-Albani, må Allah subhanahu wa ta'ala var barmhärtig med hans själ. Vad sa han? Han sa ett uttalande som är väldigt fint. Han säger, om man pluggar för en test dag och natt, då kommer man att klara av det här testet. Det är likadant testet och provet i graven. Efter testet och provet i graven, subhanallah, det kommer. Och om vi verkligen förbereder oss för det och gör vårt bästa för att klara av det, wallahi, då kommer vi att klara av detta. Så min dyrbara syster, se till att be dina 5 dagliga bön. Kom ihåg att be i tid. Och påminn dina barn, påminn dina systrar, påminn omgänget att be i tid. Och be alla 5 gånger om dagen. Det är det viktigaste. Se till att inte missa någon dag under Ramadan. Och se till att ha rätt avsikt under Ramadan. Avsikten ska inte vara för att du ska gå ner i vikt, för att du ska ha bättre figur. Avsikten ska vara enbart för Allah subhanahu wa ta'ala. Och lyd din man om du har en. Om inte du har en så ber vi Allah subhanahu wa ta'ala att underlätta för dig för att du ska få en rätt trogen man. En man som fruktar Allah subhanahu wa ta'ala, som tar väl hand om dig. Och till slut så kommer du inshallah att lyckas i det nästkommande liv hos Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.